Återköp. Ett sätt för bolag att dela ut pengar till sina ägare utan att dela ut pengar till sina ägare. Låter det konstigt? Låt mig förklara. Återköp innebär att börsbolag köper tillbaka sina egna aktier över börsen. Ibland används de återköpta aktierna till incitamentsprogram, men ibland makuleras de, alltså förstörs för gott. Det som händer när du makulerar aktierna är att varje aktie som finns kvar får en lite större ägarandel i bolaget och därmed borde bli lite mera värd. På det här sättet blir det som en utdelning till ägarna eftersom att varje aktie som ägarna har får en lite större ägarandel och blir lite mera värd. Så istället för en utdelning av rena pengar har de troligen fått aktier med lite högre värde än innan. Vad kan det finnas för skäl att återköpa aktier då? Det kan vara att 1. Bolaget behöver aktierna till incitamentsprogram till sina anställda. 2. Bolaget vill signalera att aktierna är för billiga och köpa på sig som en bra affär. 3. Bolaget vill dela ut pengar till ägarna utan att ge det som en vanlig utdelning. Vad är då fördelen med återköp av aktier jämfört med en vanlig utdelning? För den som äger sina aktier i en traditionell aktiedepå med 30% i skatt så utlöser aktieåterköpen ingen omedelbar skatteeffekt. Även för utländska ägare kan det vara en fördel. Nackdelen är att du måste sälja av aktier ifall du hade tänkt att använda utdelningen till att till exempel köpa nya andra aktier eller konsumera upp pengarna. I USA så är aktieåterköp vanligt och de slår faktiskt rekord just nu. I Sverige är det inte lika populärt med aktieåterköp, men ett bolag som är känt för sina återköp är Swedish Match. Hur populärt det blir här framöver, det återstår att se.